Hej Fredrik! Hej! Vart är skotern? Jag har gömt den lite här under granen. Jaha. Ja. Okej. Okay. Kamouflage. Va? Kamouflage. Kamouflage, ja. Ja. Ska vi ta fram den eller? Det vore ju skittrevligt. Ja. Då tar vi skotern då. Ja. Är den här inne Nagel? Förstå då. Ja, där inne står han ju. Här har vi entry hole. Entry hole. Där är han ju. Vad gör han där? Jag vet inte fan, han är rädd för katter eller något. Ja, sådär. Du är stark du. Nu har vi fått fram han ur kojan. Det gick bra. Men sett vilken fin bäck. Här är Arvidsjaurskogarna. Har de väldigt fina bäckar. Och här kan man också se den sällsynta bäckbävern. Som verkar ha slagit bo här. Men det är fantastiskt att få se honom i sitt naturliga habitat.